inga koldioxid. Liksom. Kolla på nu när han kväver sig själv. Vadå, vi har tog en ekorre? Jag håller en ekorre. Jag tror inte det lyckas. Har du nu inte kommit ihåg? Filma det, Tilly. Varför tar du inte ett foto? Aldrig. Tilly, varför tar du inte ett foto? Kan man göra sen? Tilly, helt fascinerad. Filma en ekorre. En ekorre har han fiffigt för sig. Börjar få ihop en hjärta. Bygger någon bo eller någonting? Lägger ni det där i munnen alltså? Det bygger en bot. Jag antar det. Kan du inte röra mig för smidigt?